Välkomna. Välkomna att fira högmässa idag på Apostladagen. Dagens tema är Sänd mig. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1478 i sandboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Akt Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa dig försiktigt i vinet. Det är också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. På onsdag kväll så är det en konsert. Musik i sommarkväll med saxofon. Ensemble Rolling Phone. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig och ber och bekänner. Och låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du är evige Gud, förbarma dig över oss. Frid på jorden bland människor som Gud älskar. Gud, du som sände apostlarna att vittna om Jesus Kristus, ge oss kraft att i deras efterföljd förkunna ditt evangelium, så att alla folk får se din frälsning genom din son Jesus Kristus, vår Herre.
Profeten Hesekiel berättar i sin bok om hur han en dag nere vid floden fick se en märklig syn med fyra vinklädda och skinande varelser. Ovanför varelserna skymtade något ännu större. Vad det var kan vi läsa om i Hesekiel första kapitlet. Där uppe syntes något som liknade safir. Det såg ut som en tron, och högst upp på det som såg ut som en tron syntes något som tycktes ha en mänsklig gestalt. Från det som föreföll vara hans höfter och uppåt såg jag att det glimmade som av vitt guld. Det liknade en eldkrans, och från det som föreföll vara hans höfter och neråt såg jag något som liknade eld. Han var omstrålad av ljus, och som bågen bland molnen en regnvädersdag var det ljus som omstrålade honom. Så tedde sig anblicken av Herrens härlighet. När jag såg detta föll jag ner med ansiktet mot marken, och jag hörde någon tala. Människa, sa han, res dig upp, jag vill tala med dig. Medan han talade fylldes jag av en andekraft som reste mig upp. Och jag hörde den som talade till mig. Människa, sa han, jag sänder dig till israeliterna, de trotsiga som trotsar min vilja. Både de och deras fäder har varit upproriska mot mig till den dag som idag är. Människa, lyssna till vad jag har att säga dig. Var inte motsträvig som detta motsträviga folk. Öppna din mun och ät det jag ger dig. Jag såg en hand sträckas fram mot mig, och handen höll en bokrulle. Han rullade upp den, och jag såg att den var fullskriven på framsidan och baksidan. Det som stod skrivet där var klagan, suckar och jämmer. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Paulus skriver i sitt första brev till Timoteus om sin glädje och tacksamhet över att ha anförtrotts evangeliet. Paulus menar sig vara allt annat än värdig detta. I sin ungdom förföljde och fängslade han ju de kristna. Innebörden av detta beskriver han i första Timoteus brevet. Jag tackar honom som har gett mig kraft, Kristus Jesus vår Herre, för att han fann mig värd förtroende och tog mig i sin tjänst. Mig som förut var en hädare och hänsynslös förföljare. Men jag mötte förbarmande därför att jag handlade i okunnighet, i min otro. Vår Herres nåd har överflödat med tro och kärlek i Kristus Jesus. Detta är ett ord att lita på och värt att helt ta till sig. Kristus Jesus har ju kommit till världen för att rädda syndare, och bland annat därmed jag den största. Men jag mötte förbarmande, och det för att Kristus Jesus skulle visa all sitt tålamod på mig som den första urtypen för dem som ska komma till tro på honom och vinna evigt liv. Evighetens konung, oförgänglig, osynlig, den enda guden. Hans är äran och härligheten i evigheter. Amen.
Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Lukas. En gång när Jesus stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord, fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ur för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sade han till Simon: ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade: mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och det gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. Det kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sade: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Ty han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd, från denna stund skall du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Amen.
Följ mig. Se mig. Prenumerera. Gilla och kommentera på sociala medier. Ge en like och tryck på prenumerera-knappen. Man blir äldre för varje år som går. Det är oundvikligt. Och alternativet är sämre, som mina föräldrar brukar säga. Men det gör någonting med vårt sätt att förhålla oss till samtiden. Jag har nog ändå tyckt så här att jag hänger med ganska hyfsat. Men med mitt yngsta barn, min dotter, så har jag gått lite bet. Jag förstår inte riktigt den kulturen. Kanske till viss del. Men det som är svårt är att förstå den individualism som finns på sociala medier, som TikTok och Instagram, med människor som känner sig utsända till er frälsning. Det finns mycket bra där också. Så min poäng är inte att allt som är nytt är dåligt. Men det ger oss något att fundera på. Speciellt om vi tänker på Jesus och Petrus och båten och uppmaningen att lägga i näten igen. Jag är inte så säker på att känslan hos Petrus där och då var: yes, bra idé, klart vi ska pröva igen. Jag skulle kunna tänka mig att Petrus faktiskt var vansinnig inombords, att han kokade. Men att något i Jesus tonfall ändå fick Petrus att göra som han sa. Kanske omsorgen om att det faktiskt fanns en omtanke att pröva det här. Förtroende och tillit. Sånt som man inte kan skapa genom att framhäva sig själv. Tilltal, röstläge, omsorg, kärlek, förtröstan, äkthet. Sådant skapar förtroende och tillit. Eller som Paulus, som är överväldigad att bli tagen i anspråk trots allt ont han gjort. Så blir han litad på och får uppdraget att vara Guds apostel. Sänd mig att berätta om Guds godhet, vad han gjort. Guds ord som finns i mig. Hjälp mig att synliggöra ditt ord i mina möten med andra människor. Så skulle man lite kortfattat kunna sammanfatta Saltarsalmen för idag. Sänd mig. Eller som Jesus säger till Petrus: var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land
lämnade allt och följde honom. Jag tror att människor har ett behov av någon att följa. Folk behöver en ledare. En ledare står stadigt, visar riktningen. Frågan som världen och vi måste ställa oss, det är den riktningen som är nu. Är det den riktningen vi vill ha? Är det den vägen vi vill gå? Vi kan alltid säga att vi inte valt. Men även den som inte väljer gör med tystnaden ett val. Vi ska leva i världen, men inte av världen, står det. Så hur gör man det, kan man undra. Jesus säger i texten till Petrus att han ska fånga människor. Att följa Jesus är hans väg. Vägen som leder till gemenskap, tillit, kärlek, omsorg och värme. En väg som handlar väldigt lite om egoism och att framhäva sig själv. Det har ingen som helst betydelse hur många vänner man har på Facebook eller hur många som prenumererar eller gillar en sida i sociala medier. Livet är här och nu. Det sker i våra möten med andra människor. Hur vi väljer att göra våra val i livet. Vilken ledare vi vill ha i livet på ett eller annat sätt. Jesus uppmanar oss att vara hans lärjungar. Precis som med Petrus och Paulus och de andra. Det ger oss en väg i livet som öppnar för ett liv med värderingar. Som handlar om närhet, gemenskap, omsorg och tillit. Sänd mig ett temat för idag. Gud, sänd mig ut i denna värld att göra det du vill. Låt mig följa dig och vandra den väg som leder till rättfärdighet. I Jesu namn. Amen. Vi ska få stå upp och stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande,
en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Till dig som kallar till tjänst kommer vi i bön för oss alla. Vi som är sända på olika sätt till upprättelse och glädje för världen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du sänder människor för att berätta om din kärlek. Vi ber för alla som reser långt bort för att berätta. Vi ber för alla som berättar om dig, i hemmet, på arbetet och i skolan. Hjälp oss att vara öppna så att vi ser vad andra kan ge till oss, så att vi själva får växa i tro. Tack för att du hör vår bön. Hjälp oss med kärlek. Gud, du utmanar kyrkan att bryta upp när vi stelnar till. I våra gamla mönster, vi ber att du utmanar oss att se på kyrkans traditioner, både med tacksamhet och med kritiska ögon. Hjälp oss att få nya tankar om hur vi ska vara kyrka idag. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Tack för förtroendet som du ger när du sänder oss. Hjälp oss att ta emot förtroendet också när vi inte tror att vi räcker till. Gud, kraften är din. Hjälp oss att försöka också det vi är rädda för. I ditt namn får vi gå och i ditt ljus får vi leva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Och Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Johan och vi ber för Elsa. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Och vi ber också för alla ungdomar i Karlstad pastorat som denna helg konfirmerats. Välsigna och bevara dem på deras väg vidare i livet. Och Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Och idag ber vi för Filip och för Annie
som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Och Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Nils Daniel Larsson, i en ålder av 101 år, 8 månader och 10 dagar. Och Stig Gunnar Eva Nilsson, i en ålder av 94 år, 7 månader och 13 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Gud, vi ber, låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen.
öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi tackar dig, du himlens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Och den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det, gav åt lärjungarna och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare, det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Låt oss som delar detta bröd och denna bägare genom den heliga anden förenas till en enda kropp och gör kyrkan till ett enhetens tecken, så att världen kan tro. Vi prisar och ärar dig nu och alltid.
Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Alla är nu välkomna fram att ta emot bröd och vin. Vi tar emot brödet i handen och doppar i kalken. Vill man ta emot en välsignelse lägger man handen på axel och får ta emot en välsignelse. Man kan också gå fram och tända ljus i vår ljusbärare eller sitta kvar i kyrkbänken. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss gå i frid. Din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren vare tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Och tag så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jesus, vi är det.
Och låt oss gå i frid i vår Herre Jesus Kristi namn. Amen.